Då ska vi se till att vi inte gör det här alldeles för akademiskt och fullödigt. Om vi nu försöker bara teckna någon sorts bakgrund. En social bostadspolitik. Då talar vi uppenbarligen om grupper som har en svag ställning på bostadsmarknaden. Och det är inte så svårt att ringa in det. Vi har en situation idag då vi alldeles uppenbart bygger för lite. Bygger man för lite, då blir det svårt att tillgodose allas behov. Men kanske viktigare är att konstatera att vi har en allt större grupp. Vi har allt större grupper utav resurssvaga som har svårt att komma in på bostadsmarknaden. Vi som är i branschen, vi brukar säga att det är allt tydligare att vi bygger för de som redan har bostäder. Om man uttrycker det som en marknadspyramid så är det ett ganska smalt skikt som vi bygger för idag. Vi bygger dessutom ganska likartade produkter för den gruppen. Och det blir en allt större grupp av framförallt ungdomar men också ensamstående med barn. Vi kan tala om flyktinginvandrare och vilka det nu är som har svårt att ta sig in. Så att det här seminariet vill adressera de som har en svag ställning på bostadsmarknaden. Och då blir frågan, går det att formulera en social bostadspolitik igen? Och då kan man säga att det som är Mårtens och min utgångspunkt är att vi hade en social bostadspolitik i Sverige som jag alldeles strax ska redogöra för i några punkter fram till i början på 90-talet. Då avvecklades den politiken och den avvecklades under fullständig politisk enighet. Mårten kommer att förklara orsakerna närmare till denna avveckling. Och det som är våran tes är att avvecklingen skedde för all del med goda skäl och ett antal omvärldsrelaterade skäl. Men det stora problemet var att man ersatte inte den gamla politiken med någonting nytt. Utan på något vis så ersatte man det hela med egentligen ingenting. Utan man lät det hela gå och så hoppades man att den fria kapitalmarknaden skulle lösa det hela. Och det är lite intressant att det är på det sättet. Därför att Sverige är nog det land i världen som uttrycker rätten till en bostad på ett mer distinkt sätt än många andra. Vi kan gå till den här världsberömda skrivningen i regeringsformens första kapitel, andra paragrafen som lyder: särskilt ska det allmänna trygga rätten till arbete, bostad och utbildning. Nu är det ingen juridisk rättighet. Du kan inte gå till domstolen och så att säga stämma staten för att du inte har fått din rätt till en bostad tillgodosedd. Det är en så kallad målsättningsbeskrivning, en programstadga. Men den har botten i de politiska principer som drogs upp före och efter kriget. Det som är den viktiga utgångspunkten för den här debatten i ett historiskt perspektiv, det är den bostadssociala utredningen som satt mellan 33 och 47. Och studerar man den och studerar senare lagstiftning så finns det en nyckelformulering som jag gärna vill läsa upp för er. För den är intressant om man lyssnar på varje ord. Det står nämligen på följande sätt: hela befolkningen ska beredas sunda, rimliga, eller förlåt, rymliga, inte rimliga. Sunda, rymliga, välplanerade och ändamålsenliga bostäder av god kvalitet till rimliga kostnader. Det står ingenstans i de här beskrivningarna att vi ska bygga små billiga hyresrätter, för att nu knyta an till aktuella politiska slogans. Utan de ska vara rymliga, sunda, välplanerade och ändamålsenliga. Och det utredningen konstaterade, det var att den enorma kraftansträngning som kooperationen svarade för från tidigt 20-tal fram till kriget, det var behjärtansvärda insatser som kooperationen gjorde, men den hade svårt att allokera tillräckligt mycket kapital för att få upp bostadsbyggandet på de nivåer som krävdes. Den bostadssociala utredningens slutsats var att samhället måste engagera sig på ett bredare plan. Och så skapades kanske världens hittills mest ambitiösa bostadspolitik, byggd på några pelare som jag tycker man ändå ska peka på. Där finns finansieringen som en hörnpelare. Idén var alltså att genom att se till att toppfinansieringen var starkt subventionerad så skulle så att säga tillgången till riskkapital inte vara något avgörande problem. Bottenfinansieringen skulle också ges på fastställda villkor och till subventionerade priser som gjorde att kapitalanskaffningen inte var den avgörande problematiken. Där fanns allmännyttan som var ett väldigt viktigt verktyg, och då ska man komma ihåg att i debatten så sa man att allmännyttan i Sverige får inte bli sociala bostäder. Det ska vara en boendeform för hela folket. Det ska inte skapa någon typ av särlösningar. Det byggde på en föreställning om hur en god bostad ska vara utformad som manifesterades i svensk byggnorm, och här fanns också hyressättningssystemet som då i modern tappning kallas för bruksvärdesystemet. Det mesta av det här är avvecklat idag. Svensk byggnorm har ersatts av Boverkets byggregler. De är inte alls lika styrande, även om de fortfarande har en styrande roll, och vi har kvar rester av den gamla hyresregleringen i form av bruksvärdesystemet. Men de andra fundamenten är borta. Och den viktigaste poängen som jag tycker man ska dra
av det gamla systemet, det är kanske framförallt den finansiella aspekten. Därför att det som vi i branschen brukar påpeka, det är att det liksom blodomloppet i byggbranschen, det är liksom inte armeringsjärn och betong, det är finansiering. Det här är en finansiellt relaterad verksamhet. Blodomloppet är finansieringen, och då pratar jag alltså både om hushållens möjligheter att finansiera och företagens möjligheter att finansiera. Och varje gång man diskuterar att hushållens skuldsättning är för hög eller att vi har en för hög skuldsättning i företagssektorn och behöver vidta restriktioner och stryper blodtillflödet, ja, då stryper man också kranen till bostadsbyggandet. Den konsekvensen verkar politiken inte riktigt se i alla lägen. Man kan enkelt tala säga så här, att när den gamla politiken avskaffades så hade man turen att vi fick en fri valuta och kapitalmarknad, vilket gjorde att det flödade in kapital i bostadssektorn. Det var relativt lätt att finansiera bostäderna ändå. Och så hade vi ett lager av bostäder som hade byggts utifrån det gamla subventionssystemet. Och så rullade det och gick ganska bra under en tid. Och här tänkte jag egentligen avrunda med att säga följande. Jag hade egentligen tänkt att beröra miljonprogrammet och räntebidragssystemet och produktionskostnadsfinansieringen 79 och så vidare. Vi kan bara konstatera följande. Den sociala bostadspolitiken var framgångsrik i den meningen att vi skapade väldigt mycket bostäder och vi gjorde det möjligt för hela befolkningen i någon mening att efterfråga bostäder. Men det var alltså en politik som byggde på massivt utbud av bostäder, och det var politiken som administrerade detta utbud. Och det här är ett viktigt begrepp att ha med sig. Det var alltså en enorm utbudsstimulans utav bostäder som gjorde det möjligt att lösa det sociala behovet. Det som har skett med systemskiftet är att vi har lämnat över ansvaret till marknaden, eller med ett annat uttryck, hushållen. Och när hushållen har fått ansvaret, ja, då måste hushållen kunna finansiera. Och då har vi ett problem. Alla hushåll är inte finansiellt starka. Alla hushåll har inte lätt att gå till banken. Och vi har också det problemet att när vi inte har billigt kapital, då blir hyresrätter per definition en dyr boendeform. Det är liksom slutsatsen av avvecklingen, och därmed har vi en helt ny karta. Och det som var vårt resonemang i den rapport vi släppte igår, den här rapporten som vi släppte igår, det var att nu har konsekvensen av den här avregleringen gått så pass långt att det behövs i praktiken en ny bostadspolitisk plattform. Det är slutsatsen i den rapporten. Sen kan vi diskutera hur det ska gå till. Vi har alltså avvecklat bostadspolitiken. Låt oss ta ett par ord om vad var det för skäl som gjorde att den avvecklades, och vad är de viktigaste komponenterna i själva avvecklingen? Då släpper jag ordet till Mårten. Ja, jag tror jag börjar där du var inne på de här finansieringsfrågorna. För det är precis som du säger, det är blodomloppet i bostadsproduktionen. Den här historiska bostadspolitiken som du beskriver väl, den byggde på en styrning av finansieringen, så att man kunde med kreditrestriktioner på andra sätt styra investeringsmöjligheterna till nyproduktionen. Det var väldigt starkt styrt till nyproduktionen. Några av er kanske minns att det är villaannonser sådär, när hus var till salu, så stod det för ofta att möjlighet att överta säljarens lån. Det där har vi inte sett på några år, va? Men varför gjorde det det? Jo, därför att bankerna de kunde inte låna ut därför att de tyckte att du eller jag var en bra låntagare, utan de hade ett begränsat utrymme att ge till hushållskrediter för köp av en villa till exempel. Och kunde man då överta säljarens lån, ja, då var det ett sätt att finansiera det hela. Nu kan ju vi, har vi bara tillräckligt bra ekonomi, så får ju alla låna. Det där var kreditrestriktioner. På det viset styrde man mycket av finansieringen till nyproduktionen. Och vi hade ju en massiv utbyggnad av nya lägenheter, nya bostäder. Kreditrestriktionerna avskaffades 1985. Och då ökade naturligtvis möjligheterna för hushållen att låna pengar, och det gjorde de. Och inte bara hushållen utan många andra också. Det blev möjligt att bygga mer. Samtidigt behölls de gamla stödsystemen. Och det här är lite personlig reflektion, men jag tror ändå att det bidrog till ett överutbud i slutet på 80-talet. Där man byggde bostäder på många ställen där vi inte borde ha byggt några bostäder överhuvudtaget. Men man släppte greppet, hade inte riktigt... kunde inte inse vilken betydelse det hade för den gamla bostadspolitiken att man tog bort kreditreglerna. Det är en liten pusselbit till det som bidrog till den kris som vi sen råkade in i början på 90-talet. Och när krisen i början på 90-talet, så är det väl onödigt att säga att det var absolut nödvändigt att ta rejäla tag för att få ordning på de svenska statsfinanserna. Och bostadspolitiken var ett av flera områden som
blir utsatt för mycket hårda nedskärningar. Och jag har ingen invändning mot det egentligen, för det liksom, är det kris så är det kris. Men det var en sak i arbetarrörelsens sätt att hantera det här som jag tror har fått betydelse för hela politikområdets utveckling. Och det var att ett argument för att slakta ett av de här hörnstenarna i den socialdemokratiska välfärdspolitiken eller välfärdssamhället, det var att de här var egentligen onödiga, de här utgifterna, ur bostadskonsumentens synpunkt. De gick till byggherrarnas fickor. Så det man har hållit på med sedan andra världskrigets slut, det övertygade man då medborgarna i Sverige om att det var i den tiden bortkastade pengar, eller det var fel. Det var ineffektivt att jobba på det viset. Och på det viset så fick man också en låsning i debatten för åratal framöver. För att tar man upp bostadspolitiska initiativ som handlar om offentligt deltagande i finansieringen, då var man illa ute, för att då var man en person som vars förslag kunde leda till att man riskerade statsfinanserna. Och det har, tror jag, bidragit till en låsning. Det är en liten personlig reflektion, men jag tycker att det har låst debatten på ett olyckligt sätt. Sen slutligen så skulle jag vilja säga en sak som har fått en väldigt stor betydelse för hur vi ska hantera den här frågan om social bostadspolitik, och det är Sveriges inträde i EU 1995. Det har fundamentalt ändrat förutsättningarna. Det går inte längre att titta tillbaka på det gamla. Alltså, syftet med den politik som vi bedrev, det var ju enkelt uttryck att ett antal hushåll skulle kunna bo bättre än vad de egentligen hade råd med. Och det löste vi i Sverige genom att man intervenerade i marknaden. Och det tydligaste exemplet på det är de allmännyttiga bostadsbolagen som fick väldigt goda förutsättningar. De blev dominerande på hyresmarknaden och sen sattes hyrorna utifrån deras kostnader. Det var att intervenera i marknaden. Det finns fler exempel på det. Nu är det inte så att i EU-länderna är svårt att bedriva en social bostadspolitik, men det kan inte göras på det sättet. Därför att i EU så är det ju närmast en ideologi att man inte ska intervenera i marknaden. Och hur bedrivs då social bostadspolitik i EU-länder? Man har lösningar som definieras som liggandes bredvid marknaden. Och det kallas ibland social housing. Och det här måste vi förhålla oss till på något vis. Jag vet inte riktigt hur, men en iakttagelse från min sida är att det kommer inte gå att återupprätta något av det gamla på det viset. För att då kan vi inte... Bostadspolitik är visserligen inte med i fördraget i EU, men det finns så mycket i vårt EU-medlemskap som påverkar förutsättningarna för den gamla bostadspolitiken. Så vi kan inte ha en sån här intervenerande politik på samma sätt. Och vi ligger nu med allbolagen och andra och försöker pröva gränsen. Hur nära, hur långt från marknaden kan vi gå, eller hur ska vi hantera de restriktioner eller de möjligheter som EU-medlemskapet innebär? Så det blir en fråga att diskutera. Är det en väg att gå för Sverige att hitta en bostadspolitik där man ger möjligheter till hushåll med svag ekonomi att få ett bra boende, men att man definierar det då på ett vis så att det inte stör det som är grundelementet i medlemskapet. Det var en avslutande reflektion på min sida. Mm. Så vi har många frågor, men nu behöver vi svar. Ja, och svaren kommer ni garanterat att få. Och vi tackar er med en stor och varm applåd så länge.